Mobbning på arbetsplatsen är ett vanligt förekommande fenomen. Nära 10% av Sveriges befolkning drabbas. Och forskning det visar att mobbning kan faktiskt likställas med psykisk terror. Det finns tydliga regler för hur man ska hantera mobbning. Och det finns tydliga regler för vad arbetsgivare framförallt ska göra. Men de här reglerna följs inte. Jag heter Märta Rydbäck och idag har vi många gäster i studion för att prata om mobbning. Välkomna Mats Jonsson som är präst och även ordförande i organisationen mot mobbning. Emanuel Ös som är advokat på Redwise advokatbyrå som företräder många drabbade offer och även arbetsgivare. Och vi har Lars Bagge som är psykolog och expert på den här typen av problem. Men innan vi börjar och prata med våra gäster så ska vi titta på ett inslag om Popack, en förskollärare i Nacka som blev så utfryst att hon kände sig helt enkelt tvungen att sluta på sitt jobb. Jag jobbade på en förskola för cirka ett år ute i Nacka, en kommunal förskola där jag kände mig kränkt dagligen, blev mobbad, utfryst av mina kollegor, närmsta kollegor som jag jobbade med bland annat. Och det kändes väldigt, väldigt tungt, dag in och dag ut, och det blev värre och värre för varje dag. Jag åkte till jobbet varje dag med ont i magen och kom tillbaka med tårar och illamående. Och det gav ingen resultat, oavsett hur mycket man har dokumenterat, hur många sidor brev har man skickat till cheferna, hur mycket de säger att det är inget fel med dig, men det blir ingen tröst. Det gav aldrig någon resultat, och när jag mådde som sämst lämnade jag arbetsplatsen och sa upp mig. Det fanns ingen annan utväg. Man blev utlovade att det kommer att ske förändringar. Men processen var så långsamt att jag orkade inte stanna. Och jag ville inte vara en del av en sjuk organisation. Och jag ville inte sjukskriva mig heller. Jag var hemma. Jag orkade inte ens till brevlådan och kolla posten. Det var väldigt tungt. Och i början man skäms att ens säga att jag som en vuxen är mobbad. Man tänker att mobbning sker bara i skolåldern, småbarn. Och man vill inte visa att man är svag. Det är inte lätt. Men idag efter många månader och vara hemma och reflektera över hela, tänker jag det enda sätt att komma till rätta med det är att berätta att man inte är ensam i situationen. I början tänker man att det tar tid att man lär känna varandra på en ny arbetsplats. Och då ger man den tiden som behövs. Sen börjar man tänka, vilka märkliga människor. Är de otrevliga mot alla? Och sen börjar man ifrågasätta sig själv. Är det hur jag ser ut? Är det hur jag pratar svenska? Är det var jag kommer ifrån? Är jag en dålig pedagog? Så man ifrågasätter sig själv och det går in i själen. Till slut man känner sig värdelös. Helt värdelös. Och det påverkade mig som en pedagog. Som en mamma, som en hustru som jag är, som en dotter. Hela mig påverkades av känslan att jag är inte värt någonting. Jag duger inte. Som en arbetskollega, om man ser någonting, märker någonting, hör någonting som kan uppfattas eller tolkas som mobbning, måste man kunna säga ifrån. Man måste våga ta ställning till det. Och det är det som hände mig. Många innan mig blev mobbad på den här arbetsplatsen. Men istället för att ta ställning, man sa upp sig och lämnade jobbet.
Enligt statistiken, cirka 300 människor i Sverige tar livet av sig per år på grund av mobbning på arbetsplatsen. Lagen ger inte mycket i dagsläge. En förändring i lagen skulle jag önska, att det kategoriseras som ett brott. Hade det här varit fysiskt, då kallade man det för misshandel och det var ett brott. Men det här påverkar individen på massor med olika nivåer. Socialt, psykologiskt, ekonomiskt, för man antingen blir sjukskriven eller arbetslös och säger upp sig. Och det kallas inte för misshandel. Även diskrimineringslagen duger inte, räcker inte för att hjälpa de som är utsatta för kränkande attityder. Jag har jobbat länge, under alla år jag har bott i Sverige. Jag har jobbat inom olika verksamheter och jag har alltid haft bra relation med mina kollegor och chefer. Och det här var en exceptionell situation. Och jag hoppas att jag hamnar i en verksamhet där det finns godhet. Vad är er reaktion på det här inslaget? Här har vi en ung kvinna, hon arbetar på en arbetsplats med barn och råkar ut för det här. Hennes reaktion är ju ganska vanlig. Hon faller offer för mobbarens knep att liksom vända skulden mot mobboffret. Blame the victim, det är ju en klassisk paroll alltså i aggression. Och då är det väldigt lätt när man får sin självkänsla trampad i botten att man själv anammar en sån föreställning. Mm. Det är helt felaktigt att göra så. Man ska fokusera på mobbaren. Hurdan är mobbaren? Det är hos mobbaren problemet finns. I organisationen mot mobbning så definierar vi mobbning så här. Vi talar om tre delar. Kränkning, utstötning eller exkludering. Och diskriminering i alla former. Mm. Och själva huvudsyftet och den konstituerande delen där, det är utstötningen. Mm. Trakasserierna är instrumentella i förhållande till det målet. Men alltså enligt svensk reglering kan man säga i månader så är det ju faktiskt arbetsgivaren som bär skyldighet att tillse att mobbning inte förekommer. Och det finns väldigt tydliga regler och det är liksom en sida som från 1993 här som står att liksom arbetsgivaren ska planera och organisera arbetet så att kränkande särbehandling så långt som möjligt förebyggs och arbetsgivaren ska klargöra att kränkande särbehandling inte kan accepteras i verksamheten. Och de följs ju inte de här reglerna uppenbarligen. Varför är det så tror du? Mm. Till att börja med så ska jag väl säga att det är väldigt tråkigt att bevittna kränkande särbehandling på arbetsplatsen liknande det inslaget vi fick se här tidigare. Och det finns, som du säger, mycket riktigt lagreglering kring detta. Det finns arbetsmiljölagen, sen har vi föreskrifter som Arbetsmiljöverket har ställt ut. Vi har AFS 1993-17 och 2001-2001, så att säga. Mm. Som tydligt reglerar hur arbetsgivaren ska agera gentemot arbetstagarna för att förebygga den här sortens skador på arbetsplatsen som kränkande särbehandling kan medföra. Sen finns det olika förklaringar till varför man inte följer de här föreskrifterna och reglerna. Vad tror du är den främsta anledningen att man inte följer? Det kan bero på brist på resurser till exempel, därför att för att kunna förebygga detta så måste man följa upp arbetstagarens situation. Man måste se till att ständigt hålla en god arbetsmiljö. Och det innebär att man behöver sätta tid åt samtal, mycket personalsamtal, undersöka den arbetssituationen
hur den ser ut för stunden. Och är det så att det föreligger någon sorts problematik, så ska man också komma till rätta med den. En annan del av den här problematiken är att den kränkande särbehandlingen uppstår oftast på grund av personliga skäl. Det kan vara så att en arbetstagare har hamnat i kläm med en viss överordnad. Det kan vara en underchef, det kan vara en överchef. Och då blir den personliga situationen infekterad. Mm. Och när arbetstagaren sen vill vända sig till någon instans för att få hjälp hos arbetsgivaren, då får de ju inte det, i och med att detta sker av just en överordnad. Vad gör de då, Lars, när de inte får den hjälpen, som Emanuel säger? Arbetsgivaren har inget intresse av att hjälpa en arbetstagare som står ut eller som har hamnat i kläm därför att det blir problem och det kostar tid och pengar. Vad gör man då? Ja, så jag tror att det här inslaget är ganska typiskt för utstötning. Alltså, som psykolog kallar man det här för syndabocksbeteende. Så att säga. Att när man ska lösa problem, så istället för att lösa problemet och sakförhållandena, så går man in på personligheter hos varandra. Mm. Och det är då de här sakerna drar igång. Och precis som har sagts, så är det väldigt viktigt att det är arbetsgivaren som står för ansvaret för att arbetsmiljön inte ska skada den anställde. Men det är de anställda som också har ett ansvar att se till att man har en dialog med varandra för att kunna lösa problem på ett sakligt sätt. Inte gå in på personlighetsdrag, för det får man inte göra. Det är glasklart. Men alltså, så att det är två delar. Alltså, att ledningen, hur skiljer man på det? Jo, alltså ledningens ansvar att klargöra de etiska reglerna är väldigt viktig. Och där kan man se att många företag tar alldeles för lätt på den här regeln. Alltså, det är ledarens viktigaste uppgift är att tydliggöra vilket klimat man ska ha på arbetsplatsen. Att man skapar förutsättningar för att kunna ha dialog. Och de här närgrupperna som man jobbar i måste få komma in i situationer där de får träna att ha en öppen dialog med varandra. Och det som är den springande punkten i det här, va, det är att man har inte lagt in den här möjligheten som en bit i arbetets genomförande, utan det ligger, så att säga, utanför på något konstigt sätt. Det har ingen plats. Mm. För att, alltså, man kan ha två infallsvinklar. Det ena är att man tittar på en akut situation, och den kan vara väldigt komplicerad. Den andra är att se vad är det för liksom ramar som det här utspelas i. Och då är det så att har man en inarbetad rutin att kunna prata med varandra, då ökar möjligheten att lösa konflikter. Och det här är ett exempel på, som vi såg, förmodligen dålig organisation på arbetsplatsen. We'll be right back.